Jag har 10 upphöjt till 3X lika med 10.000. det är detsamma som 10 upphöjt till 4. Och Här då på den här sidan har jag 10 upphöjt till 3X. Och Nu har jag samma bas här. Och om jag har samma bas, då måste exponenterna vara lika stor om den här likheten ska gälla. Så jag får att 3 stycken x är lika med 4. Sedan så dividerar jag med 3 på båda sidor. Och Då får jag att x är lika med 4 tredjedelar.